Hallå kompis, det är Borås Legend här och idag har vi en ny challenge på min kanal. Ni har sett mig vinna Division 1 med ett silverlag, men idag tar jag det steget längre och frågan är, kan jag vinna Division 1 med ett bronslag? Som ni ser har vi alltså en helt ny säsong, playmatch trycker vi på och ni får se. Laget som ska stå för den här bragden är det här koreanska laget, Gangnam Style, och det är alltså cirka 2000 coins fick jag betala för det här laget. Det är otroligt billigt och alla är alltså på basic kemistil. Jag har inte ändrat någonting. Vi har också en koreansk coach här, farfar, och sen har vi på bänken en spelare som kostar lite mer och det är Emre Mor, som kommer vara min supersub här, och han är spelets bästa bronsspelare. Men vi får se alltså om vi ens kommer behöva han. Troligtvis ja. Men först och främst ska de här koreanerna försöka kamma hem segern. Okej, då kör vi. Division 1 med ett koreanskt bronslag för 2000 coins. Okej, första killen. Dybala, Di Maria, Mertens. Det är ett bra lag också med det här franska. Eller Ligue 1-trion längst bak. Silva, Marquinhos och Subasic. Kom in hi. Nu kör vi! Nu kör vi! Första målet, 29 minuter. Och jag har ingen aning vem det är. Alla ser likadana ut. Och alla heter ungefär likadant. Men det är i alla fall någon korean. Det är Park Yun-ta. Park Yun-ta som är första målet. Nej. Kom igen, kom igen. Åh, vilken. Hörnor är farliga. Hörnor är farliga. Mor, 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 mor. Jag har ingen aning hur vår målvakt ska reagera på sådana här långskott. Ingen aning hur han reagerar. Kom igen! Nej! Vilken chans. Och där är det slut. Han har skrivit brons till när jag skojade, så han har också Alex Hunter på topp. Alex Hunter på topp alltså. Kan man ens spela med han i fötter, frågan. Tydligen ja. Park Yun-ta. Park Yun-ta. Park Yun-ta. Park Yun-ta. Vi har första målet. Och vi kör såklart. Oppa Gangnam Style. Dun, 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 dun. Oppa Gangnam Style. Första målet. Yes. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Kom igen. Jon. Jon. Jon, svetta, svetta. Du skämtar med mig. Det är det sjukaste jag sett. Det är det sjukaste jag sett. Det är upp ett mål för fan. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Cole, Cole. Kåren! Kåren! Nu då! Nu då! In med bollen! In med bollen! Snälla, jag behöver det här målet! Geon! Vilket förspel, men vad är det för avslut? Det är onside, det är onside. Det är mål, vilket mål. Du skämtar med mig, Sin Jong-Jun. Jag kommer göra en staty här hemma av dig. Det där målet var extremt viktigt. Om vi ska ha någon chans att vinna Division 1, så var det där extremt, extremt viktigt. Vi har Sin Jong-Jun och 3-2 vinst. Och vi har 4 poäng efter 2 matcher. Och kolla på det här. Det är extremt välförtjänt också. Okej. Match nummer 3 och vi har en koreansk vän på topp. Det är häng min son, Martial, Viljan. Det här blir tufft. Nu kör vi, nu kör vi. Du är så långsam, Kim Gung-hee. Du är så långsam. Straff, straff. Hallå domare. Hallå domare. Nu då, Tae. Vilken legend. Tae eller Ta, kalla han vad ni vill. Vi kör upp på Gangnam Style. Nu då. Jon. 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 Jag siktar inte ens dit.
Jag siktar inte ens dit, han har så dålig finishing, han sköt i helt fel hörn, men det är skitsamma. Vi har 2-0. Tyvärr sån. Släkten är värst. Nu svettar vi. Emre Mor och vi har 3-0 i matchen. Emre Mor. Och där är det slut. Det är 3-0 alltså i tredje matchen. Det ser bra ut. 84 rating. Higuain. Och en Team of the Season-spelare. Vilken passning. Ta, jag missar inte ett skott. Hopp. Ta det igen. Den här killen är helt sjuk alltså. Han gör mål på allting. Nej, Higuain. Och det är så nära en räddning, men vi har en reducering. Dongsuk. Vad är det för räddning? Hoho, Geon, han har långa utkast, Geon. Jajamensan. Vilket skott, och det är ett hattrick av Tae. Kom igen, Jon. Nu kör vi. Vi har Tae. Tae, ska han göra sitt fjärde mål? Tae går för chippen. Tae är en legendar. Tae. Hopp. Hopp på en Gangnam Style. Hopp. KSA. Kingdom of Saudi Arabia. Det här blir nog en väldigt, väldigt fin connection. Martial och Lacazette för Kyr. Åh herregud. Nej, det här är helt omöjligt. Kolla på det här. Det är speed up lag. Det är sjukaste speed up laget någonsin. Hur det här är inte möjligt. Det här går inte. Kan vi klara kryss kanske? Nu är det bättre connection. Nu har han slutat porrsurfa. Kolla. Det här är inte bra. Nej! Cole! Nej! Nej, vilket läge. Nej. Ta det. Vilken kille. Det är så viktigt. Nu då, mor. Nej, det är slut. Vilket läge. Mål, det bara raka in den. Upp ett mål. En Team of the Season-spelare och 3 squad-building-spelare. Ah, Bellerin. Eller Bellerin då, om man ska vara riktigt spansk. Kör vi. Hörntaktiken! Och det är Kim Gun-hee som gör sitt första mål. Och vi måste fira med Gangnam Style. Hallå! Ops. Nej, det är slarvigt, jag får inte slarva. Nej, det där var inte bra, det är så dåligt försvarsspel. Och det är ravet. Tae, han har inte missat ett enda skott, jag lovar. Han har inte missat ett enda skott, Tae. Opp, Bataille style. Nu kör vi. Vilket passningsspel. Och det är Kim Dong-suk som är sitt första mål. Eller Kim Dong-suk. Kalla han vad ni vill. Så ja. Tiki. Tacka. Oop style. Mål. 4-1. Oop style. Gangnam. Nu kör vi. Kole till mor. Ja, titta. Kolla på mor. Kolla på far.
6-3, tennissiffror. Kole. Vilken match, grabbar. Vilken match. 6-3, islossning får man säga. Och sjukt välförtjänt. Vi har alltså just nu, ska vi säga, vi har 14 poäng efter 6 matcher. Får vi alltså 3 till vinster, får vi 9 poäng till, så har vi alltså garanterat titeln i division 1 med en match kvar. Det börjar brännas. En svensk. Vi har en svensk. Penki. Och han har Son på topp med Martial. Son. Landsförrädaren Son. Nej. Oh. Bra försvar. Nej. Oh. Bra. Nej. Det där är inte bra. Straff, det måste vara straff. Det är straff. Kom igen nu. Vem ska kliva fram? Vem vågar kliva fram med frågan? Det måste bli Tae som kliver fram. Det måste bli Tae. Nej! Tae! Nej! Revansch, Tae, revansch! Revanschera dig, Tae! Revanschera dig! Tog över den! Så viktigt! Det är så viktigt, revansch. Det var en passning som blev mål. Nu då, Kole. Tvätta. Passa. Det här är inte bra. Domaren blås av. Nej. Du skojar med mig. Tack domaren. Det där var en riktigt svettig match. Och en riktigt viktig vinst. En riktigt viktig vinst. Och vad har vi här? 17 poäng, alltså 3 matcher kvar. Vi behöver 2 till vinster för att säkra titeln. Det är riktigt nära nu. De koreanska grabbarna Hoppa Gangnam Style är nära en succé. Och det här var ingen vacker syn. Okej, det börjar brännas. Vi har, det kan vara den näst sista matchen. Och han har ju faktiskt 2 bronsspelare också, men jag tror att han kommer byta ut dem. Jajamensan, han ska byta ut sina bronsspelare. Men jag, däremot, min kära vän, ska ha kvar dem. Jag har Tae, jag har He, jag har Jo, jag har Won, jag har Juan. Romantiken Juan på högerkanten. He, kom igen, sätt den, He. Kontringsläge, vi har He. Kom igen, He! Kom igen, Geon. Nej, vad är det för skott, Vidal? Det är inte bra. Så, kom igen och gör mål för i helvete. Kom igen, Son. Så, ja! Här har vi den. Det är så fint också. Det är så fint. Kom igen. Så. En horn. För enkelt. Det är för enkelt. Och vad är det för skott han gör? Nu blir jag arg på riktigt alltså. Så. Kom igen så. Det är fel hörn. Nej. Det är helt sjukt alltså. Kom igen Kole. Bra. 2 till. Kom igen. Nej. Kom igen. Hjuk. Nu kör vi. Upp. Nej, det är så nära att han får tag i den. Det är så nära att få tag i bollen. Men vi håller i alla fall förlustnollan. 3-3. En mycket, mycket fin comeback. Och jag tycker faktiskt att vi förtjänar vinst i den här matchen. Okej, vi har alltså 5-3-0. Det betyder alltså att vi måste vinna de 2 sista matcherna. Vi får inte förlora, vi får inte spela lika. Vi måste alltså få
6 av 6 poäng på de två sista. Nu då? Nej! Nu då? Gör mål! Ställa, gör mål! Nu då? Men vad fan är det där för brytning? Eller Bonucci? Chiellini? Nu då? Men vad är det för avslut? Vilket förarbete, men vad är det där för skott? Nu då? Så! Kom igen, förarbetet. Cole! Det är onside. Straffdomar. Eftersläng. Nu då? Spika kistan, snälla. Bort med bollen, snälla. Inspark, inte till hörna. Inte en till hörna, jag kan inte göra någonting på de här hörnorna. Åh, herre. Nej! Det är en dålig passning, lägg den, smek den bättre. Du skämtar med mig! Park Juntoe! Är det slut? Ja, det är slut. Det är helt sjukt alltså. Jag får en sista chans i 90 minuten. Det är upp ett mål och min klubblegendar Tae, som gjort allting rätt fram till sista stunden, sviker mig när det gäller som mest. Och det här 1-1. Och Tae, snälla någon, få den på mål. 5 vinster och 4 lika. Alltså obesegrade, men vi har fortfarande ingen chans att vinna division 1. 7500 coins. Och där är det GG. Det var riktigt nära. Hade jag vunnit den matchen så hade jag haft en kvar. All in sista matchen, men det blev för många lika till slut. Okej, det där var allt för idag. Och det gick inte hela vägen den här gången, men det blir också mer intressant för en tittare att inte alltid veta om jag ska klara det eller inte. Och den här gången så var det millimeter från att vi tog det till den sista match. Och där kunde avgöra det. Men om ni tyckte om den här videon får ni jättegärna droppa en like. Och om ni vill se fler challenges på min kanal. Och även då subscriba om ni inte har gjort det. Så jag säger tusen tack för att ni kikade in. Och som alltid, på återseende.